Ivanovic på fötterna på Hussein. Hussein på nytt. Sana fyller på. Sana med avslutet i mål! Oj, vilket vackert fotbollsmål. Tobias Sana som blir överlycklig. Stefan Rehn fått björnkramen. Stefan Rehn som har individuell träning, inte minst har han lyft Tobias Sana. Kanske var det därför som han fick den där tackkramen. Och det är ju ett fantastiskt fotbollsmål. Han lugnar ner sig, lägger bollen till rätta och skruvar in den i bortre krysset. Helt otagbart. Och Gävle.